Hej välkommen tillbaka. Det här är Nick Agria. Det här är kapitel 2, nemat 1A av Holmström. Multiplikation och division av negativa tal, så de har gjort det tillsammans. Nu då. Okay. Multiplikation, det är jätteviktigt att det finns, när det pratar vi om multiplikation så vi har antingen två eller tre faktorer. Så det finns olika situationer som, där du kan hitta det kan vara lite utmaning med äh, multiplikation så det första jag ska är att när det är negativ, äh, negativ tal då äh, säger vi negativ 3 och sen vi har positiv tal och sen vi har äh, positiv och sen vi har negativ tal. Sen vi har negativ och sen vi har negativ de här. Och sen jag skulle kunna också ge er, eh, ge dig, eh, tre stycken negativa. Till exempel. Okej, okay? så eh, Multiplikation av negativa tal är mycket, mycket enklare än addition och division, addition och subtraktion menar jag. Därför att här kan man bara se att man multiplicerar bara talen. Då är det 3 multiplicerat med 4. Förlåt för det. 3 multiplicerar med 4 då. Då är det 12. Och sen har jag bara ett negativt. Så då är det negativt. Och 3 multiplicerar med 4. Negativ 4, det är också 12. Och så jag, räknar jag hur många negativ har jag så har jag bara ett, så blir det negativt 12. Och 3 multiplicerat med fyra, det är samma tal. Men nu tittar jag på hur många negativa tal har jag. Så nu har jag två, så när jag har två, så är det positivt. Okay? Så om jag har två, fyra, sex, åtta, alla jämna tal, så är det jämna stycken, så är det positiv. Så titta här nu så har jag tre stycken, tre är ju udda tal. Okay. Så, ett, två, de blir positiva den här och sen har jag ett till negativ och då går jag tillbaka till min första situation där. Att det blir negativ 24. Okay. Så den här, den här, bara den här, jag ska bara eh, visa. Visa dig. Bara de här två blir det positiv. Och sen då har jag positiv och negativ igen då har jag negativ tal då. Okay. Och division av negativa tal är ju inte så svårt. Det är ju Det är ju dessa situationer vi har ju negativt negativ tal och positiva tal. Och sen vi har positivt tal och negativt tal, negativ tal. Och sen vi har också båda är negativa. Och sen har vi också kan man säga att vi har eh, tre stycken då tre stycken, situationen är tre stycken. Där. Så att det blir lite, lite överkurs kanske men jag tror i röda har du samma, samma situationer som du kommer att stöter här. Okej. Okay. Så Det är samma med multiplikation här, dividerar vi bara, så 20 dividerar med 4 är ju 5, men Räknar vi hur många negativ har vi, en, så då måste det vara negativ. Här är det samma sak. Hur många negativ har vi? En. Det spelar ingen roll var den ligger. Du ska bara titta hur många negativ du har. Här du har två negativa, så blir det positiv. Här har du tre negativa, alltså de här två. Eh, antingen de här två vill positiv. det kan du göra där. Säkert. Eller den här två blir det positiv, så du har en till negativ. Eller de här två blir det positiv, men du har fortfarande en till som är negativ så det spelar ingen roll hur, hur du gör. Så du har en, ett negativt tal kvar, så det, svaret är negativ. säkert. Och sen då har vi 40 dividerat med 4 blir det 10. Så negativ. 10 är svaret. Ja, och det här är den sista genomgång som jag har för kapitel 2. Och, nästa, och det, den här eh, multiplikationen och division av negativa tal hittar du i, i sidan 35 37, uppgifterna 2048 till 2058. Och sen du har efter det, jag, jag skulle föredra att du ska titta på sammanfattning, lite sammanfattning och sen du ska titta på eh, blandade uppgifter, du ska jobba med det, sidan 39 till 41 och sen test i sidan 42. Och lycka till med det. Fastnar du på någonting så tittar du på facit. Jag har glömt att skriva facit här. Och det är 314 till 315, alltså sidan Okay. Rätta dig själv om du har fastnat, om du har gjort fel. Om du kan rätta dig själv, det är okej. Okay. Men om du tycker att det är jobbigt, att varför och du har fastnat trots att du har försökt många gånger, då är det bra att du säger det till mig om det är jag som din lärare eller någon annan som du känner. Eller om du, har, om du är inte är min lärare, då fråga din, din lärare. Okay? Vi ses i kapitel 3.